The Jinx. Hallå, hallå! Jinx och välkomna till Crackback! Oh yeah. Ja, då är vi tillbaka. Vi var tillbaka i... Ja, vad heter det? Crackfield? Nej, jag vet inte fasen vad det heter. Alltså. Vi har inget namn på det. Idag tänkte jag att vi ska göra lite konstiga saker idag. Jag vet inte hur det här avsnittet kommer bli. Men jag hoppas det kommer bli lika fantastiskt som vi brukar. Det finns nämligen en... Vi ska hoppa upp här uppe så här. Oh. Nej, jag har inte haft någonting där. Nej, det är sant. Men vi ska se här. Oh, shit. Den är snart slut den här. De där producerar som bara den. De där borta. Och de här hålls ju faktiskt uppe. Vi har morotarna börjat ta slut. Jag tror inte vi har någon morot längre. Nej. Så de är ju... Vi skulle faktiskt haft ett par morötter. Eller i alla fall en morot. Så den här, de här vill ju ha som... att de ska ha 256 stackar. Så den potatisen har vi. Vi har den. Men hur är det med den här då? Med de potatisarna? Ja, det tar sig, sa morbrännaren. Men, jag sa det att vi ska göra lite konstiga grejer då. Det finns nämligen en mod som heter Reliquary. Den här, som jag tänkte att vi skulle leka med. Twilight makes you invisible at night. Till exempel. Och vad behöver vi göra då till exempel? Då behöver vi göra sådana här elixir av Golden Carrot, Ferment Spider Eye. Och då behöver vi ha 4 sådana. Vi behöver Blackwood och då behöver vi en sån. Och vi ska ha 5 sådana, sen ska vi ha ett Empty Void Tear. Så det är mycket sånt här. Den här sjuka grejer. Vad har vi här? Used to brew potions. Stylishy. Used to grind potions. Liquid of Fertility. Och det är den vi har här uppe. Den här är ju från Reliquary. Sådär. Så säger vi. Ja, precis. Men det finns en grej här i. Som vi ska börja med. Så vi ska se vad den kan göra. Heter den Tome? Det gör den. Det är den där. Den här. Det är en bok. Det är en häxhakt. Det är en widderskelethuvud. Det är en gastier. Guldingot. Magma cream. Glowstone. Netherwart. Och lava bucket. Det är en väldigt rörande grej. Jag tror vi ska ha grejer till den här. Så vi gör den här. Så får vi se. Oh, hello Teddy. It says perform basic. Vad kan vi göra med den här då? The Tomb of Alchemy allows you to create other resources from redstone. Mm-hmm. Det här är faktiskt rätt coolt. Så om vi tar då lite redstone. Vi gör så här. Så. Så in med den där och in med den. Det är något här uppe vi behöver ha. Den. Så kör vi. Bam! Så. Redstone var det, ja. Boom, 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 boom. Där. Och boom, boom. Så. Vad gör man då då? Gör man så här? Oh. Jag tror. Fick jag upp den? Det är bra. Jag tror det går bättre att göra så här då ju. Hoppas jag. att man tar dem där. För den där åkte ju i bara en inåt gången. Och det är ju lite mesigt faktiskt. Så. 26 där. Så kan vi ta dem. Så. 8 kvar. Och så får vi en kvar och så tar vi den där så. Det där blir jättekonstigt. 64, bam! Då ska vi se. Om vi nu lägger in boken där och tar en sån då. Då får vi... Ah, titta här nu. Då fylls den på mycket, mycket snabbare. 47, 256. Aha! Vi ska se. Om vi kan få upp den här till enan upp till 155. Vi ska köra den ungefär 8 gånger till. 7, 6, 5.
femma, fyra, trea, tvåa, etta, nolla, två gånger till. 254. Och då gick det med. Jo, vi kan faktiskt göra så här. 255. 256. Så där. Vad kan vi göra med den här då? The Tomb of Alcestry allows you to create other resources from. Okej. Okay. Sen då? R eller U? It says perform basic in. Jag kan inte göra The Tomb of Alcestry. Jag kan inte gå vidare. Vad? Right click to. Aha, du. Vi hade kunnat göra så. Så, och då hade han. Då hade han bara dragit innan. Så. Då är frågan. Vad använder vi den här till? Kan man använda den till? För det gick ju inte att titta. Alltså R eller U. Det funkar ju inte med dem. Jag vet inte, tusan. Är det några recept kanske man använder den till? Att man liksom använder den till att göra grejer. Om vi till exempel gör så här. Och tar såna. Då får vi 9 stycken. 256. 248. Aha. Så den skapar saker av redstone då ju. Vi skulle faktiskt kunna göra så här. Så, och sen absorb, auto-absorb. Då är frågan om vi till exempel har diamanter. Om vi tar sån här till exempel, lägger dig där och en sådan där. Så då. Det går inte att göra någonting mer än sådana där. Då ska vi se. Ingenting. Vad kan man göra mer då? Finns det någonting på wikin? Oh, kolla här. Där har vi. Om vi tar min tom. Låt säga att jag vill ha dirt. Dirt vill vi ha. Vi har inte så mycket dirt, säger vi. Då kan vi ta en dirt och lägga så. Så får vi 33. Och då ska han konsuma en redstone. Han konsumade 4, va? Så att de ska bli 4 kvar. 48. Det stämmer. Fasen var coolt. Vilket innebär att då kan vi få massor med grejer av den här. Om vi kan dubbla gunpowder och vi kan dubbla iron. Guld. Emerald. Vi har bara de här nether emeralderna. Och de här tror jag man kunde bli 5 om att det blir. Om man kör med grindstone, ja. Där också. I en macerator. Och en furnace blir 2. En pulverizer. Så vi tar den här. Och så kör vi dem i en pulverizer. För vi skulle behöva mer såna här.
Jag har inte Emeralder. Så vi gör så här. Om vi tar vår Digital Miner. Så. Vi tar en... Och vad ska vi ta? Vi behöver ström ju. Så då tar vi en Tesseract. En Tesseract, Tesseract. Så. Det ska nog räcka, tror jag. För att vi tar med oss den upp. Sen ska vi till... Inte Nether-portalet, men vi ska till över Nether. Bam! Och där... Bekingdorfen left. Så vi drar en bit bort här. Jag vet inte hur långt vi ska åka. Men en bit i alla fall. För jag har ju minat massor med ores hela tiden här. Där har vi sådana fåglar. Mm. Så, där. Oh, här hoppar vi ner. Och så tar vi F9. Då ska vi vara i den här chanken. Så. Ta Digital Minern där. Sätter ner dig där. Vi tar den här. Och sätter där. Den här ska ha mainline. Receive. Den här ska ha ström. Bra. Config or dictionary. Då har vi, vad har vi där för någonting? Vad är det för någon? Lapis. Nether steel. Så vi ska lägga till en till här. Or dictionary. Och då ser vi här, om vi trycker shift så ser vi att det står Or Nether Emerald. Mm. Då skriver vi Or Nether Emerald. Bam. Nej. Så skriver vi fel. Or Nether Emerald. Bam. Då har vi den där. Det är bra. Då har vi de tre. Nej. Inte material. Or dictionary. Or Nether Emerald. Så. Save. Då har vi den nu. Och den har radius på den. Och vi går från 255 ner till 0. Och vi kan se området som vi kommer mina. Det är allting innanför detta området ner kommer den här mina nu. Så vi stänger av den och så tar vi start. Då ser vi, då har vi 242 stycken. Vi får direkt lite lappis. Och där tog strömmen slut. Ska vi ta power istället då? Bam! Då har vi pig iron ore. Den här gör att vi kan få... Oh, tjena! Men vi har ingen... Vi har ingen sån där emeralder. Jäklar vad tomt det här. Egentligen. Där borta har vi portalen. Var vi där? Där dog vi för väldigt länge sedan. Vi ska se. J. Waypoints. Death. Remove. Så. Det var ju typ ordåsen. Känns det som. Titta. Vi har emeralder. Vi har 10 stycken emeralder. Och 15 med den. Lapis. Oh, en till. Den här Digital Mania. Jag älskar den här. Man kan... Få precis det man vill. Vi har en lapis, lapis och lapis där. Så. Och pig iron. Likadant med den. Jag tror att man får 5 av den också. Ja, du får 4 stildas där. Mastered 4. Enrich chamber 2. Redstone furnace. Pulverizer får vi 4 stildas. Och sen bränner man dem. Ooh. Det var jädrans vad den smällde här. Men vi har mycket pig ore i alla fall. Ni ser, den har 64 kvar. Har vi något mer kul vi kan göra i den här quarry-modden? Quarry... Här. Oh, titta, vi kan göra pickadoller. Vad har vi där? Wraith Node. Det är den boken vi gjorde. Protect you from falls at the expense of hunger. Ooh. Glowing bread. Glowy and delicious. Destroy undead. Vad gör den då? Mm. Det här. Cast ender pearls. Right click a wrath node. Binds to it. Allow you to return to it at will for ender pearls. Coolt. Den här är ju också rätt kul faktiskt.
Vi ska visa den snart. Där har vi, där är den klar. Så vi tar dem med. Tar dig och dig och sen drar vi hem. Oj. Bam. Home sweet home. Så, då fick vi lite Ender Pearls. Eller Ender Pearls. Vad säger jag? Jag menar såklart The Induction Smelt. Det här var ju pulverisen. Så, då ska vi få 25 stycken i alla fall. 5, 10, 15. Bam. 10 och din här. Emerald. Emerald. 10 stycken. Bra, då har vi dem. Så. Nej, men hallå. Där. Så, då ska vi se. Vad var det vi skulle göra då? Jo. Tom. Den tillsammans med de här. Då får vi två. Ska vi se. 2, 4, 8. Oh. Den där var dyr. Men då gör vi så. Boop. Tackar. Så då gör vi så igen att vi vi har så mycket redstone så vi kan dubbla de här. Så ta ut den där. Mm. I like it. Redstone block där. Boom. Så. Och det här är ett yppligt sätt att göra emeralder faktiskt. Emeralder. Så. In där, upp med dig, där, boom, bam. Så, hur många emeralder har vi nu på en liten stund? 54 stycken. Fantastiskt. Då ska vi se, vi ska in i quarry här. Vad var det vi pratade om? Damn that things have that my friend is because... Oh, coolt. Men, den här hade vi. Och den här tror jag vi kan göra. Så, vad den här gör. Vad den här gör, det är att den skapar en oändlig vattenkälla. Nu regnar det med. Så jag tror att vi ska stänga av regnet. Turn off rain. Och lyssna nu. Oh, den basen. I like it. Så, då försvinner regnet i alla fall. Men om vi nu fyller på den här. Boop. Så. Server backup starting. Då har vi en infinite water bucket. Unless you drink from it. Trace life for hunger. Oh. Det där är inte bra. Så. Vilket. Oh. Någon där var länge sedan jag fick. Oh. Får man clay från dem? Oh, vilken stor jäkul. Vilken stor jäkul. Frågan är vi gör så här. Safari. Vi ska ha, där har vi en reusable. Hallå där. Det ska vi ha. Bam. Så. Då är frågan, kan man kan man spåna dem? Det där måste vi testa i ett avsnitt. Och se om vi kan göra clay. För då har vi ju helt plötsligt en clayfarm. Så vi skickar in dem där. Och sulfur fick vi också från den. Knuddelkekt heter den. Size large health 18. Så, då ska vi se. Jo, den här gör ju att vi kan ha en oändlig vattenkälla. Och det är bra att ha ibland. Då ska vi se. Vad har vi något med? Quarry. Vi hade inte sån, bara ett y. Vi hade den här med. Holy hand grenade. 4 stycken. Hur gör man de här? De. 4 stycken. Så. Är det 4 stycken vi behöver? Har vi vatten i dem? Det har vi. Bra. Då ska vi se. Det. 1, 2, 3, 4. Oh. Ja, vi hade 5. 6, 7, 8, 9. Bam. Då borde vi kunna göra 8 sådana här i alla fall. Hehe.
Jo, titta. Bam. Och. Upp. Och så. De här har ingen aning vad de gör. Så det vi skulle kunna göra det är att vi. Inte här inne. Inte här inne. Snälla. Snälla Jinx. Har vi ingen vattenkälla någonstans? Nej, det har vi inte än. Jo, titta här. Så då kan vi ta de här. Fylla på de här med den. Så, 16 stycken. Så kan vi göra mer handgranades. När vi ändå håller på för det. Wow! Det var faktiskt rätt kul. Göra holy handgranades. Holy handgranade är inte det som är från kills mobs not blocks or whoever threw it. Bra. Den här är rätt cool då ju. Jag tror den är från Monty Python. Då ska jag. Holy hand grenade. Den. Så vi ska göra sådana. Bam. Då har vi där och så. 16 stycken. Ja. Så. Så. 16 stycken där. Bra. Då är vi den. Då ska vi ha 4 sådana här till då ju. Bam. Där. 16. Dubblas de där eller? Eller vad hände där? Sug på den dubbleringen. Men om vi nu ska testa den här handgranaden. Vad gör den? Oh! Det är ingen som går sönder. Kolla här. Kolla där nere. Kolla där nere. Bam! Ja, det är så läckert. Det är så läckert. Har vi några hästar här någonstans? Jag vill ha en häst. Där har vi hästar. Och det kan vara Birkens. Men här har vi hästar. Kolla här, kolla här. Han har ingen pilbåge. Han känner sig så ensam. Woo! Åh, oh, kul. Det är skitkul ju. Boom! Och boom! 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 Haha! Gotcha! Och så tar vi där. Där. Han droppar sadel och skinn. Vilken kille. Har vi en sån här. Boom. Det här var ju skitkul. Det här var ju skitkul. Vad kan vi mer använda den här till? Ooh. Jag fick lite coola idéer nu faktiskt. Då har vi den. Kan vi göra så här? Den där. Jag vill ha en bild på den här. Kan vi zooma in den så där? Så. Boop. Och. Nej. Nej, nej. Det här vill jag inte vara med. Så. Där. Boop. Nej. Jag vill ju ha en enkel liten bild bara. Boop. Så. Där har vi den. Options. Sen ska den vara på 70. Där. Bam. Vad har vi mer? Vad har vi mer vi kan göra? Reliquary. Vad är det här? Absorbs fire damage at expense of hunger. For when you just need somewhere to put all the experience. All right. Empty infernal tear. Damn, that thing's heavy. That's my friend. It's because it's full of mercy. Åh, oh, härligt. vad är det här? Witherless Rose. With the nether stars enchanting this rose, the holder is protected from withering. Oh, it's nice it. Men det finns ju väldigt mycket coola grejer man kan göra här. Seems to
Repeal Monster, neat. Så här till exempel en jag tror den här Interdiction seems to repeal monsters. Neat. Antingen drar den till sig monster eller så går monsterna ifrån den. Jeans anything from beast. Ah, det är Jean Dust. Claws of absorbs fire and lava damage at the expense of hunger. Ooh. Den där är läcke. Den där är cool. Den har vi, den använder vi i förra packet. Den placerar ut torches när man går så det blir ljust hela tiden. All the necessary stuff from the Kraken spit. Truth at your enemies. Men den här är cool. Makes you invisible at night. Det är värsta Harry Potter-grejen. hörni, jag tror vi sätter stopp där för idag. Glöm inte att trycka en fet tumme upp. Glöm heller att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då!